innan hon blev full och sen så gick hon i väggen. Efter att hon hade skrytit med att jag kan minsann, jag behöver inte vara barnled, jag kan åka till stadshuset med mina ungar när de är en månad gamla, bra. Och sen så blir hon så här role model för det, som här människor som kan, småbarnsföräldrar som kan jobba. Och sen så är det just hon som åker rakt in i väggen, och det känns ju faktiskt rätt skönt. Men jag önskar inte att det ska drabba någon, men ska det drabba någon kan man fan inte drabba Kristina. Men det här är så, hon hade ju en sån underbar lösning på, först så till att det blir en värld där man helt enkelt skiter i varandra och där det helt plötsligt blir massa uteliggare och tiggare och sånt där. Och det är jättejobbigt att se. Och vad gör man då? Det började tiggas i tunnelbanan bland annat. Och det är ju förjävligt att det blir på det sättet. Och hur löser man det problemet? Jo, man förbjuder tiggeri i tunnelbanan. Det är jättejävligt bra. Så att, och det gjorde hon faktiskt. Men sådär. Close enough for folk music. Men, vad heter det? Det här är en liten låt som jag gjorde då för att, alltså så fort hon förbjöd tiggeri i tunnelbanan så började jag ösa pengar till alla som gick och tiggde i tunnelbanan som av ren princip, och det här är en uppmaning till alla att göra det. Före med att göra, jag är väl den enda som vill titulera med protestsångare 2010. Men en fördel, det sa ju redan Hasse och Tage, att det behöver inte vara så jävla bra. Tiggarstaven vandrar, fast kolingen är död. Lodisarna ploppar upp som svampar på min ö. Och med societeten bildas en crossover-miljö. Nu när halva kala plan har switchat ut. Och alla deras vänner, de äger sitt hem. Men hon har inget hem och hon är inte din vän. Hon är en vandrande hyllning till friheten. För hon har valt att sova i din fot. Men det är några spänn på bussen, det kunde varit du. Några spänn på bussen, det kunde varit du. Yeah, några spänn på bussen, för att du har så tur. Så att du har en spänn att ta, och för att du ska ge en spänn till en säng och lite vin. Ge nu några spänn till en säng och lite vin. Ge några spänn till en säng och lite vin. Det skulle både du och jag ha velat ha. Se så många latmaskar kommit på en gång. Förbjud nu detta pack från Stockholms vagnar och perrong. Och förneka denna början till en följetong. Och så som vi bäddar lite vid. Ja, och ge några spänn på tricken bara för du inte får. Ge några spänn på tricken bara för du inte får. Och ge några spänn på tricken bara för du inte får. Och kanske lite för att slå på dem som står. Aktuellt tar över när dokusåporna är slut. Och många tittar bort, för man har ju sett det där förut. Det är människor som flyr ibland minor och krut. Och slumrar in till efterdagens slit. Och orättvis i världen, men mest av allt för dem. Vi är inte dem, och de är inte som. Nej, vi ser på vårat pass som någon slags evighetsplomb. För världens jävlighet att flytta hit. Åh, men skyll inte på mig. Det är långt härifrån. Skyll inte på mig. Det är långt härifrån. Åh, skyll inte på mig. Det är långt härifrån. Och hur skulle lilla jag få allting bra? Men bryt nu en trend och visa solidaritet. Bryt nu en trend och visa solidaritet. Våga bryta en trend och visa solidaritet. Börja ge och sluta ta det du ska.
Men människor som är snälla är det finaste jag vet. Tänk om alla bara kunde vara det. Då skulle ju jag få kunna blott vara poet och slippa skriva sånger på plakat. Men ge till dem du inte skulle vilja byta med. Ge till dem du inte skulle vilja byta med. Ge till dem du inte skulle vilja byta med. Och byta samvete du har till någonting bra. Att våga av fritidens trend, visa solidaritet. Och bryt nu en trend och visa solidaritet. Bryt nu en trend och visa solidaritet. Och börja ge och sluta ta, det är det du ska. Att börja ge och sluta ta, det vore väl bra.